Erik. Ja. Tja. Trummorna är klara. Ja, trummorna är klara. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Nu väntar vi på Isak. Jag vet inte vad jag syken. Ja, men det är såhär en madrasserad väggar. Så att du inte ska skada dig själv. Det var lite dumt, för jag måste ju ha skadat. Va? Mr. Fotiadis is done. Tackar! Ni får hjälpa till. Ska vi hjälpa till? Mixerbordet. Herr Alexander Fotiadis. Spelar jag akustisk gitarr på det? Det är Andreas. Gitarrer. Yeah! Din bil B. That's what she said. Bang at the pick track it. Nu får ni ta dem igen.